Välkommen att fira högmässa idag på Apostladagen i Karlstad domkyrka. Dagens tema är Sänd mig. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsningar som finns på sidan 1480 till 1481. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till ACT Svenska kyrkan. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Att vi tillämpar intention betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Du vet väl om att du är värdefull och viktig. Du vet väl om att det finns en uppgift just för dig. Att du passar in i själva skapelsen. Och det här är några ord ur en psalm vi ganska ofta sjunger i våra dop nu. Och det är också temat för den här söndagen och texterna som vi ska få lyssna till Eva så småningom. Handlar om att få en uppgift, ett förtroendeuppdrag i livets tjänst. Unika är vi, du och jag. Var och en av oss med olika unika gåvor eller egenskaper. Och de behöver komma till användning, till hjälp, stöd och glädje för varann i livets tjänst. Därför ger oss Jesus uppdraget, förtroendeuppdraget. Han tror på oss. Även när vi kanske inte alltid själva gör det. Han ger oss uppdraget, inte på höjden av vår prestationsförmåga. Inte för att vi är så särskilt lyckade eller har gjort karriärer av olika slag. Nej, han ger oss uppdraget. Han ger oss sitt förtroende. I vår brustenhet och brist och nöd kan hända för vår räddning. Han tror på oss. Vi får vila i den tilliten när vi ber och bekänner. Jesus Kristus. Jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig. Befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud vår, tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige starke Gud, vi får ta om ett. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss.
Låt oss be. Himmelske Fader, som genom apostlarna lät evangelium nå ut i hela världen, ge oss mod att bryta upp och följa Herren Kristus, för att med tillit och levande hopp bygga din kyrka. I Jesu namn. Amen. I dagens gammaltestamentliga läsning får vi veta hur det gick till när Jesaja fick sin profetkallelse. Vi läser om detta i Jesaja kapitel 6, verserna 1-8. Det var då kung Ussia dog, såg jag Herren. Han satt på en hög och upphöjd tron och hans mantelsläp fyllde templet. Serafer stod ovanför honom var och en med sex vingar. Med två vingar skylde de ansiktet, med två skylde de kroppen och med två flög de. Och de ropade till varandra: helig, helig, helig är Herren Sebaot. Hela jorden är full av hans härlighet. Ropet kom trösklarna att skaka i sina fästen och templet fylldes av rök. Jag sade: ve mig, jag är förlorad. Ty jag har orena läppar och jag bor bland ett folk med orena läppar. Och mina ögon har sett kungen, Herren Sebaot. En av seraferna flög fram till mig med ett glödande kol som han hade tagit från altaret med en tång. Med det vidrörde han min mun och sade: när detta vidrör dina läppar blir din skuld borttagen och din synd sonad. Och jag hörde Herrens röst. Han sade: vem ska jag sända? Vem vill vara vår budbärare? Jag svarade: jag. Sänd mig. Så lyder Herrens ord. Första Petrusbrevet vill uppmana församlingarna att stå fasta i sin tro trots att de upplever tider av förtryck och förföljelse. Vi läser dagens episteltext från Första Petrusbrevet kapitel 2, verserna 4-10. När ni kommer till honom, den levande stenen, ratad av människor men utvald av Gud och ärad av honom, då blir också ni till levande stenar i ett andligt husbygge. Ni blir ett heligt prästerskap och kan frambära andliga offer som Gud vill ta emot tack vare Jesus Kristus. Det står ju i skriften: se, på Sion lägger jag en hörnsten, utvald och ärad. Den som tror på den ska inte stå där med skam. Äran tillfaller alltså er som tror. Men för dem som inte tror har stenen som husbyggarna ratade blivit en hörnsten, en sten som de snavar på, en klippa som de stöter emot. De stöter emot därför att de inte lyder ordet, så är det förutbestämt för dem. Men ni är ett utvalt släkte, kungar och präster, ett heligt folk, Guds eget folk som ska förkunna hans storverk. Han har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som förut inte varit folk är nu Guds folk. Ni som förut inte fann barmhärtighet har nu funnit barmhärtighet. Så lyder Herrens ord. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör apostladagens heliga evangelium. När Jesus kom till området kring Caesarea Filippi frågade han sina lärjungar: vem säger människorna att människosonen är? De svarade: somliga säger Johannes döparen, men andra säger Elia och andra Jeremia eller någon profet. Och ni, frågade han, vem säger ni att jag är? Simon Petrus svarade: du är Messias, den levande Gudens son. Då sade Jesus till honom: salig är du, Simon Barjona, ty ingen av kött och blod har uppenbarat detta för dig, utan min fader i himmelen. Och jag säger dig att du är Petrus, klippan, och på den klippan ska jag bygga min kyrka, och dödsrikets portar ska aldrig få makt över den. Jag ska ge dig nycklarna till himmelriket. Allt du binder på jorden ska vara bundet i himlen, och allt du löser på jorden ska vara löst i himlen. Sedan förbjöd han lärjungarna att tala om för någon att han var Messias. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är semestertid. Det äts glassar och det badas. Det skålas på terrasser och det åks på utflykter. Det vilas i hängmattor och ses på tv på fotboll och påtas i trädgårdar. Inte sant? Och mitt i denna sommaridyll, nya barn kommer till världen. Någon somnar in för en sista gång. Det kämpas i många äktenskap. Det oroas för barn eller för stigande räntor eller för klimatet som verkar vara helt ur spel. Det smärtar i kroppar och det värker i själar och det väntas på besked och svar från läkaren eller från Migrationsverket. Och sen kriget som rasar i Ukraina. Ja, vi är många som upplever in på bara huden att livet, det tar inte semester, inte ens i juli månad. Jag har varit i tjänst nu några veckor efter min semester och det har slagit mig. Ja, det är sannerligen inte lätt att vara människa. Jag möter ju människor i olika sammanhang som har att förhålla sig till all denna härlighet och förfärlighet som livet rymmer. Ibland på samma gång och i en enda röra. Några av oss, jag tror i alla fall ni är ju här, har upptäckt att gudstjänst, att fira gudstjänst om söndagarna kan vara en hjälp att leva. Så här under kyrkans höga valv finns det plats för allt som livet rymmer, som påminner om Guds famntag om oss alla och våra liv. På mig i alla fall, och jag tror kanske på dig, har det den effekten
att vi samlar livsmod här för att kunna gå ut i vår vardag och fortsätta vårt liv tillsammans med andra eller ensamma eller på arbetsplatsen, hur det än är och hur det än ter sig, så är Gud där och håller oss i sin famn. Vi är inte ensamma. I kyrkokalendern befinner vi oss i trefaldighetstiden. En period som just på ett särskilt sätt vill hjälpa oss att leva, växa och mogna, liksom bottna i våra liv och i vår mänsklighet. Genom att höra och sjunga och be evangeliet om honom som redan under sitt liv levde det slags liv som vi en gång kommer att göra, så är tanken att du och jag ska få syn på oss själva och de möjligheter som står till buds just nu i våra liv. Den här söndagen är apostladagen. I de tusen år som kristendomen har funnits i vår del av världen har det firats apostladagar till minne av de som gick före. De som en gång var de första Jesu lärjungar. Nu mera så har vi bara i vår kyrkokalender en apostladag kvar, Petrus och Paulus dag, och det är idag. Men även om vi tar vår utgångspunkt hos dessa tidiga kyrkbyggare, så har betydelsen, temat för den här söndagen, vidgats till att omfatta allas vårt apostlaskap. Lärjungaskap. Det som Margareta tidigare sa, att vi är utsända på uppdrag i livets tjänst. Apostladagen, hörni, är en viktig söndag. Jag tänker då närmast på riktningen. Den påminner om riktningen. Den sätter fingret på att kristen tro aldrig kan reduceras till ett flyktredskap från livet. Ett bedövningsmedel som ska få oss att liksom stå ut i allt det här förfärliga och härliga vi lever i. Utan någonting som förankrar oss och driver oss in i livet. Hur det än ser ut. Att Gud är där med oss. Och att våra liv har en mening. Eftersom vi är insatta i ett sammanhang. I livet självt. I den mänsklighet som Gud har skapat. Och vi är kallade att bära ut liv till varandra. Apostladagen påminner om att det finns en framtid för denna värld och för var och en av oss. Och det är en framtid som sträcker sig långt utöver det vi kan se och ta på här. Apostladagen påminner om att våra liv är betydelsefulla. Att vi är sända genom att leva ut i verkligheten och in i det liv som pågår där. Vi är sända ut i världen och in i livet för att den mänsklighet och den värld som Gud älskar ska leva och ha en framtid. Syftet med gudstjänsten på apostladagen är att få fäste i denna uppgift som våra få fatt på den uppgift som våra liv, vars och ens liv och våra liv tillsammans handlar om. Apostladagen påminner om att Gud är verksam i historien, i det som har varit, i det som ska komma och därmed i nuet. Och att Gud behöver oss som medarbetare för att hans goda avsikter med historien ska förverkligas. Thank you.
Jag vet inte hur du känner, men jag tycker att det kan kännas lite konstigt att tänka på sig själv som apostel. Som Guds budbärare. Guds arbetskamrat. Det känns pretentiöst på något vis. Hur skulle jag och du kunna vara apostlar? Kanske någon tänker, hur skulle jag kunna vara en apostel? Jag med mitt obetydliga liv. Jag som inte har någon viktig position eller tar stora beslut. Som mest går ut med hunden och dricker kaffe och pratar med grannarna. Någon annan kanske tänker, ja, med tanke på hur livet, nej, hur världen ser ut som den gör med skjutningar och terrormordet i Visby och kriget. Vad skulle mitt liv och min insats, hur skulle den omständigheten att jag är kallad till ett uppdrag i livets tjänst kunna göra någon skillnad? Om det är så att du just nu skruvar lite på dig av genans i kyrkbänken eller i tv-fåtöljen där hemma, så har du gott sällskap av profeten Jesaja, ur vars bok vi läste här idag. Jantelag och mindervärdighetskomplex och sånt var ju inte uppfunna då, på hans tid. Men som vi hört här idag, när Guds serafer, änglar, kommer till honom och vill att han ska gå ut och tala om Gud och hur Gud har tänkt sig att världen ska vara, då drabbas också han av ett, men inte ska väl jag? Den spektakulära berättelsen om hur Gud kallar en av de största profeterna i judisk-kristna historien är samtidigt berättelsen om dig och mig och vårt uppdrag. Vi har läst berättelsen idag för att Jesaja ändrar sig. När han hör Guds röst säga, så trots att han har avfärdat tanken på att bli en Guds budbärare, så säger han så här, när han hör Guds röst fråga honom, vem ska jag sända? Jag, säger han, sänd mig. Och den vändningen är tänkt att inspirera dig och mig att göra detsamma. Evangelisten Matteus tar oss med till området kring Caesarea Filippi. Det är till att börja med inte särskilt konstigt att Jesus frågar lärjungarna vad folket där säger om honom, människosonen. Han har ju gått runt och utmanat den religiösa och politiska makten och gett hopp åt de fattiga genom att predika frihet för de fångna, syn för de blinda och ett glädjebudskap för de förslavade. Det är inte heller särskilt förvånande att människorna tror att han är någon slags återuppstånden variant av de stora judiska profeterna, Jeremia, Elia eller kanske till och med Johannes döparen. De hade ju just gjort sig kända för att vara en nagel i ögat på den religiösa och politiska makten som ordnade ett samhälle som förtryckte änkan, den faderlöse och flyktingen. Men av berättelsens fortsättning förstår vi att frågan om de andras uppfattning om honom i själva verket var en öppning bara. En förevändning för Jesus att fråga de som stod honom allra närmast och som följt honom, hört honom predika, levt tillsammans med honom och sett honom möta de mest utsatta. Och ni, säger han, vem säger ni att jag är? Detta är den helt centrala frågan i evangelietexten. Och jag föreställer mig att en tystnad infinner sig bland lärjungarna där i Caesarea Filippi. Kanske skulle samma tystnad infinna sig här om vi fick den frågan idag. Vem säger ni att jag är? Thank you.
Vem säger ni att jag är? Frågar Jesus lärjungarna. Och som för att bryta tystnaden stegar Petrus fram. Han som axlat rollen som ledare i kretsen. Han säger: du är Messias, den levande Gudens son. Detta till synes ordningsmannamässiga svar innehåller två viktiga budskap till oss. Det första är att Jesus verkligen är, eller att Petrus säger att Jesus verkligen är den Messias som den judiska folket väntat på. Han är inte ruffel och båg, han är inte fejk. Han är den smorde Messias, han som profeterna sagt ska komma. Trots att Jesus inte kommer med de makt och härar som, och den politiska, krigiska makt som profeterna förebådat, så kommer han här. Så kommer ändå Petrus till slutsatsen: det måste vara du som är den vi väntat på. Det andra stora med Petrus svar är att han säger att Jesus är den levande Gudens son. Att Gud inte bara är en Gud som verkat i det förflutna, utan som är verksam här och nu, inom oss och mellan oss och i vår kyrka. En Gud som man inte kan läsa sig till i en aldrig så helig bok. Som man bara kan göra, som man bara kan leva. Jesus välsignar Petrus och understryker mycket riktigt att han inte har övertagit denna tron från någon annan, bara svalt en sanning, utan den har växt fram i honom. Det har blivit uppenbart för honom genom livet. Och för att fortsätta avslutningsvis, i den översättning som den grekiska grundtexten av det som vi har framför oss idag, då ser det ut som att Jesus utkorar Petrus som person till den klippa på vilken kyrkan ska byggas. Men många andra översättningar ger vid handen att vad Jesus menar är att kyrkan ska byggas på det Petrus har sagt. Att Jesus är den levande Gudens son. Och att det är på den levande Gudens sons förkunnelse vi ska bygga vår kyrka. Som dödsrikets portar aldrig ska få makt över. Jag tycker det finns hopp och livsmod i den här delen av texten. Att det är den levande Gudens apostlar vi är. Det är den levande Guden som sänder oss ut på uppdrag i livets tjänst. Den levande Gud som har verkat i det förflutna och som kommer att verka i framtiden och som är helt med i vårt nu. En Gud som behöver oss och våra vanliga liv och våra vanliga relationer för att kunna ge sig till känna. Evangelietexten avslutas i kryptiska ordalag. Allt du binder på jorden ska vara bundet i himlen. Och att allt du löser på jorden ska vara löst i himlen. Enligt kommentarerna anspelade detta på den judiska etiken. Som säger att det vi gör med våra liv här på jorden har betydelse. Det har betydelse om du talar med grannen i trapphuset eller inte. Om du hjälper någon över gatan eller sitter ner hos någon som behöver en vän. Matteus, evangelisten som vi har läst ut idag, tydliggör detta att tro, kristen tro, är liv. När han låter Jesus säga: allt vad ni har gjort för någon av dessa mina minsta har ni också gjort för mig. Vi ingår i Guds sammanhang och vi är Guds medarbetare.
Texten avslutas med att Jesus förbjuder lärjungarna att tala om för någon vem han var. Varför säger han så? De ska ju vara hans apostlar. Hur ska de inte kunna berätta om vem han var om de ska bygga en kyrka? Men jag tror att Jesus ville utmana dem att leva budskapet i sin vardag. Att inte stå där som några kristna pratmakare och säga sanningar som andra skulle svälja och ta över. Utan genom sina liv och sina relationer visa vem Messias är. Att leva av tro är grenarnas liv, från olivträdets rot. Att bära ett ok i sitt jordiska kall, men själv vara buren av den som bär allt, och svara på åklagarmakternas dom, försoningens ord. Låt oss stå upp och bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Meddelanden hörde ni i början och vart kollekten går till aktor som vi vädjar varmt om. Men däremot så sa vi nog inget, eller sa du inget kanske om kaffe? Nej, men det blir ett enkelt för er som har lust, så är det roligt om ni stannar en stund nere vid utgången där, efter gudstjänsten. Nu sjunger vi psalm 89 tillsammans. Thank you.
Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ, tack för att du hör vår bön. Möter oss med kärlek. Gud, du sänder människor för att berätta om din kärlek. Vi ber för alla som reser långt bort för att berätta. Vi ber för alla som berättar om dig i hemmet, på arbetet och i skolan. Hjälp oss att vara öppna så att vi ser vad andra kan ge till oss. Så att vi själva får växa i tro. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du utmanar kyrkan att bryta upp när vi stelnar till i våra gamla mönster. Vi ber att du utmanar oss att se på kyrkans traditioner både med tacksamhet och med kritiska ögon. Hjälp oss att få nya tankar om hur vi ska vara kyrka idag. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för förtroendet som du ger när du sänder oss. Hjälp oss att ta emot förtroendet också när vi inte tror att vi räcker till. Gud, kraften är din. Hjälp oss att försöka också det vi är rädda för. I ditt namn får vi gå och i ditt ljus får vi leva. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Vi ber för Skara stift och biskop Åke Bonnier. Vi ber för Church of England och Diocese of Leeds. Bishop Nick Baines, Bishop Tony Robinson, Bishop Helen Ann Hartley, Bishop Toby Howarth, Bishop Jonathan Gibbs och Bishop Paul Slater. Tack för att du hör vår bön. Möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling, för Elliot, Lea och Sigrid. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem nu och alltid. Ja Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Kajsa och Wilhelm, Fredrik och Emilia, Thomas och Maria, Stefan och Emma som har ingått äktenskap. Gud, bevara dem i din nåd och kärlek, välsigna deras liv tillsammans. Tack för att du hör vår bön. Möter oss med kärlek. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Mats, Bertil, Ingemar Gullberg som avled i en ålder av 82 år, 10 månader och 11 dagar. Gunhild Maria Hansson som avled i en ålder av 90 år, 10 månader och 13 dagar. Hans Olle Gunnar Håkansson i en ålder av 74 år, 10 månader och 25 dagar. Jan Eidor Valdemar Österberg som avled i en ålder av 77 år, 5 månader och 2 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen.
för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannoliken du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himlen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud, du som skapar himmel och jord, du som skapar oss människor till din avbild, du som ger oss uppdraget att förvalta denna värld, vi tackar dig för att du förnyar oss genom förlåtelsen. Vi tackar dig för Jesus från Nazaret, för att han visar vad det är att leva som din avbild. Vi tackar dig för din andes vind som sveper genom våra liv och som uppfyller världen. Vi ber dig att du med din ande helgar detta bröd och vin så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, du som genom alla tider och i denna stund skapar världen, kom till oss med förlåtelse, med liv och ande. När vi delar bröd och vin så att vi kan gå vidare i världen, värna den, älska
och skapa. Med Jesus Kristus, med de kvinnor, män och barn som följt och följer honom, ber vi. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Då är ni välkomna till allt i tillrätt.
Jesus sa: "Var inte rädda och känn ingen oro. Jag är med er alla dagar in till tidens slut." Så har vi tagit emot Herren Jesus Kristus, och han bevar oss till evigt liv. Amen. Vi får gå i Herrens frid. Vi ber. O du som blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger, hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört, förstå den nöd som du har förstått och tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet, ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Guds välsignelse. Bär den med dig härifrån och ge den vidare till andra. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Låt oss gå i frid och tjäna Herren med glädje.